Jag är inte Leif som ni ser, utan jag ska bara påa ett inslag från Portugal som vi har förinspelat för att vara säkra på tekniken. Och varför vi har valt exemplet Portugal som ett lärande exempel, det är bland annat för att Portugal ligger långt fram, om inte längst fram, när det gäller EUs klimatmål, och de satsar stort på klimatomställning. De satsar också på att få del av EUs pengar för den gröna satsningen som EU gör nu. Så de är väldigt på och vill samarbeta kring diverse olika projekt. De kanske återkommer med frågor också till er som lyssnar i olika projektsammanhang. Sen 2010 så finns det i Portugal en nationell klimatanpassningsstrategi. Den reviderades 2015. Och de har också en nationell handlingsplan för anpassning till förändrat klimat som beslutades förra året. Och sett till de här klimatscenarierna som Gustav visade tidigare under dagen, så är ju södra Europa och däribland Portugal ett av de länderna som är mest utsatta i Europa när det gäller klimatförändringars effekter som översvämningar, torka, värmeböljor, stormar, skogsbränder och så vidare. Inom ramen för EUs civilskyddssamarbete så genomfördes en peer review, en utvärdering av landets arbete kring civilskydd och katastrofriskreducering 2018-2019. Det är för att utvärdera Portugals arbete enligt Sendai-ramverket för katastrofriskreducering och landets arbete enligt civilskyddslagstiftningen på samma område. Man kan se att Portugals system för olycks- och krishantering är ganska likt Sveriges system. Den lokala nivån är huvudaktör, medan den nationella nivån stödjer genom riktlinjer, tillsyn och framtagande av olika typer av beslutsunderlag. Bland annat för framtagning av beredskapsplaner. Medan distriktsnivån motsvarande länsstyrelsen i Sverige har en vägledande och samordnande roll. Den lokala nivån i Portugal förväntas alltså planera sitt förebyggande och operativa arbete utifrån den lokala riskbilden. Och tittar vi på olika styrningsnivåer så är de viktigaste styrkorna, men också utmaningarna, det är hur man ska klara av att hantera stora olyckor. Och alla risker kan inte hanteras lokalt. Och det insåg man efter de stora skogsbränderna i Portugal 2017. Många människor dog, många blev hemlösa, väldigt mycket förstördes. De fick en rejäl tankeställare och efter det bildades en ny myndighet som ska samordna både det förebyggande och hanterande av skogsbränder i Portugal. Man såg att det räcker inte att samordna de här stora olyckorna förebyggande eller operativt på lokal nivå. Så deras samordningsmyndighet för skogsbrandfrågor har uppgiften att skapa en mer samordnad strategi för att hantera risken för skogsbränder och för att underlätta bättre samordning mellan alla nivåer och discipliner i samhället. I Portugal har man satsat ganska mycket på att utbilda borgmästare för att komma åt de som kan fatta beslut kring klimatanpassningsåtgärder. Så också borgmästaren i en stad som heter Setúbal i Portugal, ungefär 4 mil utanför Lissabon. Vi har ställt lite frågor till räddningschefen där. Paulo kommer alldeles snart komma med här. Men hans borgmästare, Maria das Dores Meira, hon har varit borgmästare där sedan 2006. Jag träffade henne för ett par år sedan. Hon är otroligt engagerad i de här frågorna. Ställer höga krav på alla sina förvaltningar. Och hon har också sett till att Setúbal satt sig på kartan som en kommun som faktiskt arrangerar internationella konferenser kring risk och säkerhet och bland annat klimatanpassning. Vad gäller risker i Portugal så har de i sin nationella riskbild som man ska redovisa till EU varje år. Sverige har precis tagit fram en ny sån riskbild som vi ska skicka in till EU-kommissionen enligt civilskyddsmekanismen. Portugal har listat skogsbränder, extremt höga temperaturer, översvämningar som huvudrisker i sin National Risk Assessment.
ungefär samma som vi faktiskt har listat i Sverige när det gäller de klimat- och naturrelaterade olyckorna. Vi har givetvis också med stora kemikalieolyckor, CBRNE-hot och terrorism i vår National Risk Assessment. Portugal är väldigt aktiva i olika samarbeten, inte minst på EU-nivå. Och även kring samarbete kring Medelhavsländerna och i arbetet med FNs Sendai-ramverk för katastrofriskreducering, men också i NATO-samarbete kring de här frågorna. Och det är nästan samma huvudfrågor som diskuteras i alla de här forumen. Hur ska vi komma till rätt med stora olyckor, gränsöverskridande olyckor, och hur ska vi kunna använda resurserna på ett så effektivt sätt som möjligt? Hur ska vi kunna hjälpa varandra mellan länderna? Och hur ska vi faktiskt kunna förebygga? Att förebygga lönar sig nästan alltid. Dödstalen runt om i världen har gått ner, men de ekonomiska skadorna går fortfarande upp enligt FNs senaste rapporter och även rapporter som de kom med Global Assessment Report 2017. Setúbal är en kuststad. De oroar sig för stigande havsnivåer. Det är en turiststad. De vill gärna ha kvar sina turister. Det är en inflyttningsstad som tidigare varit en industristad men numera har blivit mer och mer populär även för utländska folk att flytta till som svenskar. Landsbygden avfolkas och det ser de också som ett problem. Och för framtida riskbedömningar då, så behöver klimatförändringsparametrar införas i riskbedömningar för till exempel skogsbränder, stigande hav och översvämningar. De har också tittat på nästa generations riskhanteringsplaner för livsmedel. Och då kommer de också beakta klimatscenarier. Och sen så rekommenderar man att man ska införliva klimatscenarier i hela landet i sin lokala riskhantering. Väldigt mycket liknar vårt svenska system. Och hur tänker en räddningschef i Setúbal i Portugal då? Ja, vi ska få höra Commander Paulo Lamego vad han säger kring deras risker, klimatpåverkan och samarbete. Lite praktiska tips. Jag ber om ursäkt på kvaliteten på den som ställer frågorna till honom, för vi fick göra en nödlösning där, för det kom inte riktigt med i inspelningen. Men jag hoppas att budskapet ska vara klart och tydligt. Okay, so my name is Paulo Lamego. I'm the a lieutenant colonel from the engineer in Portugal in the, for the army. So, but from 10 years from now, I'm the commander of the firefighters in Setúbal. It's a professional company, so all my firefighters are professionally. So that's me. Yes, Setúbal is near from Lisbon, so about 40 minutes from Lisbon. So if you, it's a peninsula near Lisbon, in the near the sea. So it's a very good weather, very good food. So it's a lot of people here also, because Portugal have 10 million of population. And your main risks, can you describe them? And can you see that these risks have changed due to climate change? You have all the kind of risks here in Setúbal, the natural risks. The others, you just don't have the nuclear. We have no central nuclear. But we have all kind of risks here in Setúbal, except volcanic and nuclear. So if you think in all kind of risks, earthquakes, tsunamis, firefighters in the woods, so all kind of risks. Yes, because the temperature is growing, so of course. The firewoods it's important for us, but we are concerned about the earthquakes and the rising up of the sea, you know. So because this is a very important risk for us, and the tsunamis also, so and the winds, you know, cyclones. It's arriving here now in Portugal, so it's a new problem for us, because sometimes we have very, very, very strong winds. So
it's a new risk we are now in Setúbal. And can you tell us a little about the devastating forest fires in 2017 and what you've done since then? Okay, the problem, the risk is the same. The problem is the people, because the desertification of inland of Portugal is increasing. So if you don't have population enough in the land, you have nobody to fight the fires, you know. So that's the biggest problem. Is not just the increasing of the temperature, but is the kind of the woods. It must change the kind of the forest. But the other problem is the people now is almost near the sea. So the inland of Portugal, you have higher temperature and less people. So that's a problem, the real problem we have to solve. So it's not easy. It's just no more firefighters. It's not just more airplanes. We need population in the inland to solve the real problem. For that kind of problem, Portugal creates a forest fire management agency. It is a decade from solving that problem, because what happened in 2017 is too bad. It can happen again. So we need to protect the people. So that's the problem. If we have a fire right now, a fire in the woods, our concern first is to protect the people. Then we hope the airplanes and the professional firefighters that we increase can solve the fire, you know. But we try to first protecting the people, always protecting the people. But as I understand, Portugal is very good, your top number one, when it's about reducing your emissions and fulfilling the European goal for reducing emissions. Can you tell me a little bit about that? Yes, we try. We have the goals from Portugal. Of course, we have the goals from the Union Europe. You know, Portugal is trying to do the best, and it's working. And Setúbal is always doing, trying to work like that, because we improve the illumination better. We are trying to do the best you can do to reduce consumption of energy, better vehicles, public vehicles are improving, the illumination are improving, trying to reduce the use of vehicles, bicycles, you know, cycle is improving. For me, for instance, I try to use my bicycle all the time. So giving the example, so little things you are trying to do, and the mayor are very, very engaged to that work. So it's a political engagement, so it's good. So maybe you could tell me short again your changing the diameter of your fire hoses, and you're using less vehicles and better pumps, and the advices to reduce the CO2 emissions. Okay, because if normally use in the diameter, the firefighter use the diameter 25, okay? The diameter 25 millimeters, all firefighters use that diameter in the fire woods. So, okay, but if you have three or four vehicles, you have three or four lines of 25 working. But you can, with one diameter 45, for instance, you can connection two or four lines of 25. And if you use a line of 45 diameter, higher, to one pump, you have a flow enough, you reduce the charges, and it's only one pump working. You know, but normally, if you have four lines of 25, it will be four vehicles using the pump. But if you start with the diameter 45 and then
you put something to reduce to 25, you have the same four lines of 25 and just one pump. So, and it's enough, because if you use higher diameters, the loss of charge of pressure is low. So that's why we're doing. And if you use the water from the hydrants, not for the tank of the vehicle, you from hydrants, and you connect the hydrants to the pump of the vehicle, you the hydrants have normally 3 to 4 bars, so the pump starts from 3 or 4 bars, don't start from zero, and reduce diesel, reduce the CO2. Hydraulics, not too complicated. And for the future, if you look into the future, could you see changes of climate will interfere with your management on reducing risks? So how do you think about the future and the climate change? Is there something more you would like to add? But if you do every year a little, every year a little, increasing every year, I believe this is the way. And that's what Setúbal are doing. We are every year increasing 1 degree consistently. So we hope it works, but I don't know about the climate, because we have our problem is the sea, you know, the level of the sea is increasing. So the rain is always coming. It's a problem. And the winds, like I told you, the winds and the cyclones is increasing a little. So that's why every next year we are a conference, international conference of risks, how together we can solve this problem. We don't solve the problem alone. We need everybody to talk about that. So, okay, next year we're talking about the emergency of COVID, okay, of coronavirus, okay. It's not the climate changing, because that's the future for us. We improve talking each other, understanding the problem of each country. So that's the solution for Sweden, for Portugal, and for all European people. We must stay together and solve the problem together. En internationell utblick som samtidigt handlar så mycket om det lokala. Vi har inte Paolo med oss så att han kan svara på några frågor, men några reflektioner både från mig och från er andra hinner jag med. Eller hinner vi med i programmet. Det första som slog mig var ju kulturella skillnaderna mellan hur vi uttrycker oss i räddningstjänster på olika delar av världen. Han var överstelöjtnant från armén, kallade sig commander och pratade om sina räddningstjänst, sina brandmän som firefighters. Och det är en viss kulturell skillnad i språkbruk, däremot kanske inte alls i hantering. Det som slår mig, det är just att han uttrycker så mycket sammanhang och helhet. Han uttrycker oro för landsbygdens avfolkning, att det faktiskt påverkar möjligheten att släcka bränder, men att det också minskar riskerna för att någon ska drabbas. Han belyser ju väldigt bra, tycker jag, de krav som ligger på lokal nivå idag. Att man ska kunna verka lokalt, vara gott föredöme genom att cykla, ha smarta lösningar på hur man får fram vatten utan att behöva använda så mycket fordon. Men är också engagerad i EU-frågor och internationella frågor. Det ställer helt nya krav på oss, vi som arbetar med de här frågorna, att se helhet. Sen tycker jag också att han har en sällsynt förmåga att plocka ner de här högtflygande deviserna. Till exempel det här med ständig förbättring som man pratar om på slutet. Man tar ett litet steg varje år eller varje dag eller vad man nu väljer. Istället för att se att det är omöjligt, jag kan inte göra någonting. Vi ska se på lite mer film. Vi som är äldre vuxna idag, det gäller åtminstone mig, kanske någon mer i lokalen. Vi kommer ju lämna över väldigt mycket av arbetet till kommande generationer.
vi har kanske inte ens tagit vårt ansvar för som vi har borde tagit, utan det är väldigt mycket arbete kvar. Och vi ska i två filminslag, det första kör vi nu, det andra sist, höra vad de som är på väg in i arbetslivet i de här frågorna, i räddningstjänst och i riskhantering, hur de tänker och hur de kommer att ta sig an det här problemet. Så plats för nästa generation. Jag tycker klimatfrågor är jätteviktigt. Jag tycker det är viktigt att vi tänker på att vi inte släpper ut för mycket. Men också att vi tänker på hur vi ska anpassa oss för det förändrade klimatet. Om jag kommer jobba vidare inom räddningstjänst så kommer det säkert påverka vilka larm jag kommer åka på. Globalt sett så tror jag väldigt många olika frågor måste vi mer samarbeta kring i världen för att det ska kunna lösa de problemen som är på väg att ske. Jag tycker de viktigaste aktörerna i samhället tycker jag är kommunen och räddningstjänsten. Jag tycker att det är viktigt att man tänker på klimatanpassningen redan i den fysiska planeringen. Men också att man förbereder sig för insatser så att man får rätt förutsättningar att utföra arbetet. Jag tycker det är viktigt att min kommande arbetsgivare har ett klimattänk och ser det som en viktig del. För det kommer påverka oss så stort i framtiden. Om 30 år så tror jag att klimatförändringarna har påverkat samhället mer än vad vi kanske har svårt att tro idag. Med hur väderleken ser ut på ett år, dels hur folk i världen tvingas flytta på grund av mer extremväder. Som sagt var, det var några tankar från våra yngre, djupt engagerade, väl pålästa, och det väcker ju hopp åtminstone för min del.